Evelina här från Swedish Beauty Factory. Så idag så hoppar jag in för att vi ska prata återigen om det svenska märket Lip Intimate Care. Och vi ska prata om lite andra produkter idag än rengöringsoljorna. Och det här är ju då ett helt ekologiskt märke, eller ett helt naturligt märke, som är vegansk och till 70% med ekologiska ingredienser. Det är ett märke som är gjort av kvinnor, för kvinnor. Så att det är jättebra produkter för våra underliv. Det är rekommenderat av läkare och barnmorskor och det tillverkas i Sverige. Så först ut idag så ska vi prata om Wet Lips. Och det här är ett naturligt vattenbaserat glidmedel. Det har jättelångvarig glid och det är fuktighetsbevarande under samlaget och det skapar inga irritationer. Det är som sagt vattenbaserat så det är lätt att tvätta bort i duschen och det funkar med kondomer. Jag tycker om det här jättemycket just för att det är doftfritt också. Det är doft- och smakfritt och jätteenkelt att applicera. Jättebehagligt att ha i underlivet. Kommer i en 50 ml tub, jättediskret förpackning så det är schysst att ha på sängbordet. Sen har vi Lip Balm. Och det här är verkligen en riktig multiprodukt. Den är gjord på havreolja och makadamienolja. Eller bland annat. Och de oljorna är så otroligt lugnande och stärkande för våran hud och våra slemhinnor. Så att det blir verkligen ett vinnande koncept. Sen så är den här produkten tänkt för 40+. Men även för ammande kvinnor, gravida kvinnor, långtidssjukdomar, medicinering eller folk som går med mycket medicin som har torra och sköra slemhinnor på grund av det. Annars är det ju 40+ då, för det är då man får torrare slemhinnor, skörare slemhinnor och det blir lätt bristningar och skav, irritationer och så sådana saker liksom i underlivet. Och då är den här perfekt. Så då smörjer man lite, man tar lite på handen och smörjer in i vulvaområdet. Och det liksom förseglar slemhinnorna och ger det här skyddet och den här skyddsbarriären. Jätteperfekt att ha mellan låren om man är ute och går mycket. Perfekt att ha till exempel om man cyklar så att man slipper de här friktionsskaven. Ridning eller andra saker då det blir friktion i underlivet. Kan även användas som ett glidmedel. Men inte att rekommendera om man använder kondom. För att olja och kondom går inte riktigt ihop. Utan då är det bättre att ha det riktiga glidmedlet. Men använder man inte kondom så kan man lätt använda det här som glidmedel. Oljorna är så pass rena så man kan äta dem i den här produkten. Så att insmörjning av underlivet med den här produkten gör ju att man fortfarande kan ha oralsex utan att det blir några konstigheter. Vad mer? Jo, den kommer också i en 50 ml tub. Jättefin förpackning, likadant som den andra. Och användningsområden för det här, förutom det jag nämnt då, så är det ju för att skydda sköra och torra slemhinnor givetvis. Man kan sätta lite på menskoppen eller på sin tampong när man för in den i slidan. Så slipper man den här friktionen och riskerar bristningar i samband med det. Just det, man kan använda den vid sexuell massage eller massage av underlivet inför förlossning. Just för att den är så fet och så oljig så blir den jättebra för just massage. Och inför förlossning så kan man liksom stretcha öppningen med den här, vilket är jättebra. Så börja med den någon månad innan du ska föda och massera med den. Som sagt, motverka friktion, motverka skav för att den ger den här skyddshinnan. Ja, det är riktig multiprodukt. Bra hemma, känner man sig lite skör i underlivet så är den perfekt. Ska du ut och cykla Vättern runt, är den perfekt. Eller är du ute och powerwalkar, så sätt den mellan låren. Så slipper du de här skaven. Doftfri, smakfri, luktfri, allting. Toppenprodukter. Ha dem hemma. De här två kommer finnas nedanför.
för shopping. Och hela Lip Intimates Care produktserie finns ju att köpa på hemsidan givetvis. Så in och shoppa loss och så ses vi nästa gång.